någon minut blev fyra. Vi ber såklart om ursäkt. Men nu är vi äntligen live här med Cheerin direkt den 2 juni 2023. OMXS30, storbolagsindexbörsen, är uppe ungefär 0,72%. Och USA-börserna igår gick också upp ungefär likgiltigt där. Det handlade nämligen om skuldtaket som röstades, en höjning av det här skuldtaket röstades igenom under gårdagen av representanthuset. Men det är ett stort tapp även denna vecka för inget annat bolag än SBB när vi ändå är på temat om krediter och lån. Och idag har vi bjudit in Louis Landeman som är kreditanalytiker på Danske Bank. Varmt välkommen! Stort tack! Jag tänker att vi börjar med en liten introduktion här. Jag tänker att du som är kreditanalytiker, vad är det som skiljer er från vanliga analytiker i finansvärlden? Vi är mer negativa. Nej, men skämt åsido. Jag vill säga att vi som är, om man säger, kreditanalytiker på obligationsmarknaden då, vi fokuserar ju på bolag som har gett ut obligationer, vilket är ganska många nu för tiden. Och så det vi ser på, för att en obligation, om man tänker sig till skillnad från en aktie, att en aktie kan ju få en del av uppsidan, alltså att ett bolag går bättre och tjänar mer pengar så går aktien upp och så vidare. Vad gäller en obligation så är det så att det är ett skuldebrev som man kan handla i, och då får man en ränta på den skulden, och sen om allt går som det ska så betalar bolaget tillbaka sina pengar. Så att uppsidan är liksom inte oftast, den är ganska begränsad, utan best case så får man sin kupongränta varje år och sen får man pengarna tillbaka. Så därför blir det naturligt att det man funderar på i sin analys, alltså sådana som vi, det är så här, vad är risken för att något kan gå fel, att jag inte får tillbaka mina pengar, och om det skulle hända, hur mycket kan jag få tillbaka då under min rekonstruktion och så. Så att vi tenderar faktiskt att fokusera mer på nedsättningsriskerna, för att just uppsidan är kanske inte lika intressant för oss, utan det handlar just om att försöka, kanske snarare än att välja rätt bolag, framförallt välja bort rätt bolag för att få en bra avkastning när man bygger en portfölj på sådana här obligationer. Då. Mm. Men berätta mer, hur arbetar ni? Vad är det ni tittar på när ni försöker granska sådana här typ av risk? Just det, nej, men vi tittar ju på rätt mycket samma saker som man gör återigen på aktiemarknaden. Så det är klart att vi följer bolagen på samma vis. Kollar på kvartalsrapporter och funderar på marknadsutsikter och konkurrenter. Och liksom, kan det komma teknologiska skiften? Men sen är det ju så att vi fokuserar ju kanske lite mer på balansräkningen. De olika lagren av skulder som kan finnas. Och något som då kanske har uppmärksammats den här veckan apropå SBB är just så här, villkoren i olika skulder, liksom det finns ju ofta så här som man kanske inte tänker på som aktieinvesterare, att om man har ett banklån eller om man tar ett obligationslån eller annat, så är de ju, då har man ju fått dem med vissa villkor, man ska uppfylla vissa nyckeltal även där, så då är det för oss intressant att sitta och se på det här och försöka som fingranska och följa den utvecklingen och liksom se att man liksom, vilket headroom har man, liksom, vilket utrymme har man för att klara de här villkoren? Eller liksom, finns det risk att det kan bli något brott? Och då kan det ställa till det med likviditet och annat. Så det är väl kanske sådana saker som skiljer oss lite grann då. Mm. Normalt för aktiemarknaden. Sen tror jag när liksom ett bolag har problem så tenderar det väl naturligtvis också analytiker på aktiesidan att kolla mer på de här sakerna också. Så då blir det ju någonstans så blir de analyserna mer och mer lika då faktiskt. Mm. Hur intensivt har er arbetsbörda varit nu när vi har haft ett klimat med så pass stigande räntor? Mer intensivt än när räntorna var låga. När liksom, ja, men så här, goda tider, räntor är låga, alla bolag kan låna pengar, så är det klart att då funderar man kanske inte jättemycket på kreditrisken, utan det är ju liksom easy money, eller det var ju easy money. Så är det ju. Och i den här tuffare miljön så blir det liksom, vad säger man, att agnarna skiljs från vetet liksom, och det blir väldigt mycket, allting ställs lite mer på sin spets och det blir knappare finansiering, så då är det klart att då blir det absolut mer liksom fokus på den typen av analys som vi gör, så är det ju absolut. Mm. Och det är på gott och ont, för man kan väl säga det är väl i och för sig, det finns ju en sundhet i att
alltså, ju längre perioder man har med väldigt låga räntor, desto mer skulder bygger man ju upp och potentiellt desto mer problem. Så att någonstans kan man säga att det gör ju ont nu när det är liksom hårdare tider, men samtidigt så att börja ner på sin skuldsättning och så vidare är ju i förlängning som liksom, i det längre perspektivet. Låt oss prata lite om SBB då. I onsdag så föll den efter att vd Ilja Batlans investmentbolag först gick ut på tisdag kväll och meddelade att de skjuter upp räntebetalningar och utstående hybridobligationer. Kan du berätta mer? Vad var det exakt för obligationer som syftades här? Nej, men det är så här att Ilja Batlan Invest, precis som många andra faktiskt fastighetsbolag, har alltså olika lager av skulder, om man kallar det för det. Då, så att man kan ha som ett lager med seniora säkerställda banklån i botten. Sen på det, så att säga, om man kallar det för lite mer av topplån, så är det kanske inte säkerställda obligationer, men som ändå är seniora. Och sen kan man ha hybrider som nämndes, och sen så kan man ha aktiekapital då. Så att hybrider är någonstans mellan seniora obligationer och aktiekapital. Och de har lite, de villkoren är, jag ska inte säga lättare, men liksom man har då till exempel möjlighet att skjuta upp räntebetalningar som då ackumulerats, och så kan man betala dem senare. Och det här har ju ett bolag rätt att göra enligt dokumentationen, och det leder liksom inte till någon default. Skulle man göra samma sak på sina seniora obligationer, då däremot så skulle det bli en default, och det är på svenska en betalningsinställelse. Vilket gör att liksom, då har obligationsägarna rätt att lite grann komma till förhandlingsbordet, för då har de rätt att få tillbaka sina pengar. Så då inleder man diskussion med dem om det skulle hända. Så att bolag väljer i den här då miljön, när det är så att man kanske sitter tight till och inte har lika mycket pengar, så börjar man ju se att man prioriterar mellan sina olika lager i skulderna. Och man då i det här fallet så väljer man att skjuta upp en räntebetalning på en hybrid. Och någonstans för mig, det är väldigt naturligt, därför vad man vill göra är att man vill säkerställa att vi har framförallt pengar för att betala kuponger på våra seniora skulder, så att man inte hamnar i en default-situation. Så att man gör den typen av prioritering, det är inget konstigt. Däremot så förstår jag kanske speciellt på aktiemarknaden, om man inte riktigt kan skilja på de här olika lagren, då tänker man kanske, oj, nu blir det en default i Ilja Batlan Invest. Det kanske det kan bli över tiden, men det blev ju inte det på grund av det här. Utan det är att man väljer att göra den här prioriteringen mellan sina olika skuldlager, så att säga. Så det är egentligen anledningen, och det är också en följd av den här nya tuffare miljön, så att säga. Precis, det är ingen nyhet att SBB vill säkra sin finansiering. Flera analytiker pekar ju på att bolaget vill sälja fastigheter för att säkra den här. Men jag tänker, vi måste ju också prata om er analyskommentar som ni gjorde under onsdagen. Ni riktade blickarna mot SBBs Europa euroobligationer som gavs ut 2021. Ni menar att SBB inte kommer att klara av räntetäckningskravet på de här obligationerna. Kan du utveckla lite vad som menas här? Ja, men exakt. Kanske jag förklarar vissa saker. Det ena är att det här gäller inte bara euroobligationerna, utan vad vi har tittat på är dokumentationen som ligger till grund för faktiskt de flesta obligationer som SBB är. Så vi pratar ungefär 50 miljarder. Och den dokumentationen är till något som kallas för ett EMTN, ett europeiskt medium term note program. Så ja, när man ger ut obligationer, då gör man det under den här dokumentationen som är då också för europeisk marknad. Så det gäller de flesta obligationerna som bolaget har. Och som jag sa tidigare, när man ger ut obligationer så är det med vissa villkor, så kallade kovenanter, och då kan man titta på dem och se uppfyller bolaget de kovenanterna. Och det är liksom vill man ju att bolaget ska göra, såklart. Och i det här fallet så finns det precis, det gäller inte obligationer just utgivna 2021, men jag tror det du menar är att den dokumentationen som är från 20, eller ramavtalet är från 2021.
Och där står det hur man ska att den räntetäckningsgraden ska vara 1,5 gånger. Och så står det ta två poster, ta den ena delen med den andra och se vad det blir. Och när vi gjorde det enligt Q1-rapporten som tidigare släpptes för några veckor sedan, eller en månad sedan eller kanske nu, då landade vi på att så som vi beräknade så blev den 1,1 gång. Och då var det alltså under att man ska vara under 1,5. Det vill säga i så fall så bröt man mot den kovenanten. Men vad ju SBB gjorde i måndags var ju att man ändrade sin redovisning retroaktivt. Så att man sa att vi har ändrat, skruvat om liksom lite grann i resultaträkningen för Q1. Och med den nya redovisningen så blir det som så att när man räknar på samma kovenant så bryter man inte längre mot den utan man kommer väl över två gånger. Och vad man har gjort är att man har flyttat på en post som handlar om värdeförändringar i intressebolag, alltså JVN och sånt där man nu har förluster. Så att man har, så som när man nu gör beräkningen så kan man säga att man exkluderar de förlusterna och då blir räntetäckningen mycket bättre. Ska jag säga så att egentligen är det rimligt att inte inkludera värdeförändringar i när man gör en ränteteknisk gradsberäkning. Så på så vis kan man tycka att det är en rimlig justering. Det vi dock ville tala om när vi skickade ut vår kommentar, det var bara att så som vi uppfattade det så skedde det den här förändringen retroaktivt efter att man redan hade brutit mot en kovenant. Så vi menar väl på att det finns för oss vissa legala frågor då, vilket är till exempel om man är en obligationsägare och har en sån här obligation, kan man då kräva sin rätt att få tillbaka sina pengar för att man kan hävda att bolaget bröt en kovenant och sen i efterhand så ändrade man redovisningen. Är det legalt okej att göra? Och det ska sägas, vi vet inte, vi kan inte säga glasklart ja eller nej, det här är rätt eller fel. Dock tycker vi det är en osäkerhet. Hur kommer man fram till vad som gäller? Ja, egentligen blir det så här. Om bolaget säger vi uppfyller alla villkor, då måste man ju som obligationsägare, om man har en annan uppfattning i slutändan, gå till en domstol. Och i det här fallet, eftersom det då är europeisk dokumentation, så är det en brittisk domstol som skulle se på det. Men det skulle ju i så fall bli en gissningsvis ganska långdragen process. Så att det här och nu så är väl det här mer av en osäkerhet. Och återigen, varför vi gjorde det här var därför att vi tycker att det här är väsentlig information som vi tycker bör komma till marknadens kännedom. Och sen får var och en själv ta ställning till vad man tycker om det här, så att säga. Mm. Den här nya metodiken om räntetäckningsgraden är rimlig, säger du. Men som du sa också kan ge legala konsekvenser för bolaget. Men vad skulle hända om man tar legala handlingar till bolaget om de här obligationerna? Vad blir nästa steg då för obligationerna? Löses de in eller hur ser det ut? Ja, exakt. Ja, det är ingen enkel process. Men om vi hypotetiskt antar att det skulle gå till en domstol och obligationsägarna skulle visa sig få rätt. De har rätt i den här frågan. Vad som händer är i princip att då har ju obligationsägarna rätt att få sina pengar tillbaka. Och som jag sa förut så pratar vi om ungefär 50 miljarder i obligationer. Och sen finns det även cross defaults egentligen. Alltså blir det en default på obligationerna blir det default också på bolagets andra skulder. Så då pratar vi liksom om att man momentant ska hitta finansiering för hela sin nuvarande skuldbörda. Och det säger sig egentligen självt att det kommer inte att gå. Utan det skulle ju bli inledningen på en form av gissningsvis någon form av rekonstruktion. Så det är en väldigt dramatisk följd som du förstår när jag berättar det här. Och det var också därför vi förmedlade den här informationen. Därför att även om det där kanske är svårt att då säga sannolikheten, den kanske inte är jättehög att det skulle utspela sig på det viset. Men eftersom den risken finns så är det liksom viktigt att förstå det här egentligen. Så. DI skrev i en artikel igår att blankare som vi alla nog vet har varit väldigt hårda mot SBB under det senaste året skulle kunna pressa bolaget till konkurs genom de här obligationerna. Skulle du kunna förklara din syn på det och hur det i så fall skulle gå till? Nej, men det skulle väl gå till precis egentligen på det viset som vi just beskrev, att man driver en tes till en domstol och så får man rätt och sen så har man liksom den situationen man vill. Så att ja, det är möjligt att göra så, men det bygger i sin tur på att man är så att säga helt säker eller nästintill helt säker på att man kommer att få legalt rätt här. Vilket vi inte kan egentligen säga.
Så. Men det man kan notera intressant nog då, det kanske man inte vet om man sitter på aktiemarknaden, men faktum är ju att aktierna har haft väldigt, väldigt kraftigt den här veckan, men många av obligationerna har, det har varit kraftig handel i dem på euromarknaden just precis, och de har faktiskt till och med handlats upp en del, i alla fall de seniora obligationerna under veckan. Mm. Så det är ju intressant att notera, så det sker uppenbarligen ett skifte i ska man säga, de som innehar obligationerna då. Och det är kanske också naturligt när man har haft ett bolag som har varit investment grade, som det kallades tidigare. Så nu high yield, så är det så att man går in i nya index, så där blir det nya investerare på grund av det. Men jag kan också tänka mig att det kan vara hedgefonder och andra som är inne och aktivt ser på det här. Men jag tror det kan också handla, det behöver inte vara så att man har en clear-cut syn på någon legal sak här, utan kan också handla om något så enkelt som att man tycker att om vi säger att en obligation handlas på kurs eller pris 60, alltså ska jag säga, stabila bolag ligger normalt kring 100 då, vilket är där man får tillbaka liksom obligationerna normalt sett. Så handlas det på 60, då kan man tycka till exempel att det här ser intressant och billigt ut, så att det är värt att liksom ta ett bett på att vi kan få tillbaka lite mer än 60 över tiden. Mm. Helt enkelt. Jag tror vi lämnar SBB där. Och jag tror vi faktiskt går till USA, där representanthuset nyligen röstade igenom en höjning av det här skuldtaket. Du har ju utan tvekan följt utvecklingen i USA. Har jag fel där? Jag har följt det lite, ja. Mm, och vad är din syn på det som kreditanalytiker? Nej, men så här, vi följer det naturligtvis som många andra, eftersom konsekvensen av att man inte hade lyckats lösa den här förhandlingen är ju så, hade ju varit så ödesdiger. Man pratar väl om någon form av liksom finansiellt armageddon liksom, där det som då ändå ska anses som mest kreditvärdigt och likvitt liksom amerikanska statspapper, att det då skulle kunna bli någon form av default på dem, är ju någonting som man helst inte skulle vilja ske. Det skulle kunna bli otroligt stökigt såklart. Så det man kan konstatera nu är att ja, jättebra, sunda förnuftet rådde, man lyckades nå en politisk överenskommelse, men så många gånger, eller likt så många gånger förut, så är det någonstans att man liksom, vad säger man, kick this can down the road. Alltså det finns väldigt mycket strukturella problem i USA som man inte har löst den här gången heller. Och i slutändan är det ju så här, det är en obalans i egentligen, om vi kallar det för de amerikanska välfärdssystemen, till exempel betala sjukersättning och andra saker, och få in i skatteintäkter, är ju liksom, det är ju en mismatch. Och sen så vet vi att liksom republikanerna har sina låsningar, demokraterna har sina låsningar. Och man har en kronisk oförmåga att egentligen ta i tur med det, och under tiden vad som händer är att skulderna hela tiden ökar mer och mer. Det säger sig självt att över tiden så är det ju ohållbart. Nu kommer inte det här att braka loss på, nu har man 2 år till på sig. Så att liksom, vi får väl se när vi kommer till den här slutet av den 2-årsperioden, så är vi tillbaka i en liknande situation. Och risken är väl så här att ytterkantsfalangerna i både republikanerna och demokraterna känns ju som att de gradvis blir större och större, och någonstans finns det ju en risk att det blir en sorts tipping point där tillräckligt många på en ytterkant som tycker att de inte vill stödja någon överenskommelse, och då kan ju allting så att säga fallera ändå. Men det kommer inte ske den här veckan. Nej. Vi får ju kanske se om 2 år då. Då har vi kanske också en ny president i Vita huset. Men alltså ja. Jag tänker avsluta med en liten öppen fråga då. Du som kreditanalytiker just nu, vad är det du ser för risker nu, förutom SBB kanske? Vad vi bevittnar på många sätt nu är ju liksom hur företag och hushåll klarar av att ställa om till en mycket tuffare situation. Vi pratar om högre räntor, men även liksom den här höga inflationsmiljön. Jag är väl kanske personligen inte så övertygad om att inflationen kommer att komma ner igen så här smidigt som man hoppas, utan risken är väl att den strukturellt, vad man nu ska kalla det, liksom att den kommer att ligga kvar på en högre nivå kanske under rätt många år framöver. Vi ser ju till exempel
runt om i Europa väldigt höga löneökningstakter därför att man vill ha kompensation när kostnaderna ökar. Det är ju inget konstigt med det. Så att det gör ju då att risken att räntorna kommer att fortsätta ligga på en hög nivå är ganska stora, och i följdverkan av det liksom är väl så här en lågkonjunktur och hur djup kan den bli, och samtidigt då om inflationen inte viker ner sig, ja då kanske vi får se ännu lite mer räntehöjningar. Och det är en väldigt jobbig kombo. Och på företagssidan så ja, här i Sverige så är det fastighetssektorn som är liksom hårdast drabbas av det här. Den är en väldigt stor sektor, så den påverkar väldigt mycket. Sen har vi till exempel byggsektorn, som det är en intressant också politisk fråga kring att det just nu så otroligt långt ifrån varann hur mycket det kostar att bygga nya hus kontra vad folk har råd att betala. Så att den är ju iskall, den marknaden. Och det är ju en stor risk att om vi inte får några politiska åtgärder på det området, att det inte kommer att byggas liksom näst några bostäder alls över ganska lång tid framöver. Så att det drabbar ju både bolagen, men i förlängningen bygger det på sociala problem, utanförskap och allt annat sånt där. Så att, jag kanske ska stoppa det. Vi kan ju inte räkna upp alla problem som finns, men det är väl i alla fall några grejer som jag själv funderar på. Men då sätter vi punkt där helt enkelt. Men Louis Landeman, tusen tack för att du var här och svarade på mina frågor. Ja, tack själv. Jättekul. Och då ska vi vidare till nästa del av programmet. Det är teknisk analys av Tobbe Rosén. Det handlar om index, råvaror, valutor och sen är det såklart Tobbe Screening samt era tittarönskemål. De ser ni här i bild nu. Har ni egna önskemål på er favoritaktie som ni vill se Tobbe analysera, tveka inte att skriva det i livechatten. Jag ser att några har redan kommit in. Och när ni gör det så kan ni också passa på att gilla och prenumerera sändningen. Men först ska vi också lyssna till Tobbe Rosén, så varsågod. Tack för det, Mikael. Det har varit lite skvalpigt och slaget den senaste tiden, men igår så såg vi att köparna åtminstone försökte visa sig. Det blev en ganska tydlig uppgång i USA. En stängning över det här viktiga vägskedet vid 4-2. Det ska återkomma till om en liten stund. Men om vi då tittar på Stockholmsbörsen så ser vi att OMXS30 öppnar just nu med 0,8% som vi ser. Och det är ju jätteintressant. Det är en intressant motståndsnivå, en fallande motståndslinje som möter upp precis här, som jag ska visa om en liten stund. Och i Tyskland så är det upp 0,6% och vi ser att här bör det också gå lite tungt här uppe när 16 000 nivån återigen närmar sig. Och med det sagt så tänkte jag att vi skulle ta och titta på de olika indexen då. S&P 500, som jag sa, noterade en ny årshögsta stängning och en högsta nivå här uppe vid 42,32. Det här gapet som vi har här borta från den 22 augusti, det gapet ser vi att vid varje tillfälle som det gapet har testats så har säljarna tagit över. Och det är intressant ur flera aspekter, den här nivån som jag ser det. För det första, så när säljarna tar över vid en sån här nivå så lägger de ju sina stoppar, de som navigerar för nedgång någonstans ovanför den nivån där man kliver in. Och det innebär att ju längre en sån här konsolidering pågår så kommer ju allt fler och större nivåer av stoppar att placeras här ovanför. Och det i sin tur innebär ju då att när och om den här nivån tas ut så kommer ju de stopparna att ryka. Det kommer ju de som har gått kort eller navigerat för nedgång att bli köpare mot sin egen vilja. Och det innebär ju i sin tur då att ju längre en sån här kontraktion har varit, desto fler är det som så att säga hamnar på fel sida när och om priset stiger uppåt. Det som också är intressant då tycker jag, när vi ser att vi har det här utseendet med högre och högre bottnar mot en horisontell motståndsnivå. Det kallas ju också för en stigande triangel, och sen har vi även den här symmetriska triangeln som jag pratat om. Men det som är intressant här är att efter en sån här så att säga säljsignal, när vi får säljsignaler kring en sån här motståndsnivå, när vi då ser att köparna med tydlighet suger upp säljtrycket på en allt högre nivå. Det innebär att man är beredd att betala mer och mer för att komma in i position. Så är det någonting som indikerar att priset laddar upp för att bryta ut uppåt.
Om det sen blir så, det är en helt annan sak. Men det jag tycker mig se nu, det är att det är allt bättre förutsättningar för att priset bryter ut uppåt. Då har vi nästa tuffa motståndsnivå här uppe vid 43-43,25, det området då. Och rensas även det av, ja, då tror jag att det är mycket goda förutsättningar för att vi kommer få se en uppgång mot 4,6 till att börja med och på lite sikt då, den senaste all time high noteringen, i alla fall mitt huvudspår. Så vad ska då hända för att jag ska bli mindre positiv till S&P 500? Det är det jag helst inte vill se i närtid, där den här nivån kring 40-50 punkteras. Då har vi sett vid de tillfällena som det har skett här, så har vi sett att när den stödnivån punkteras och ger vika, så har det skickat ner indexet ordentligt då. Så jag vill gärna se att den nivån håller. Men om priset drar ner under den nivån, så hittar vi nästa stödnivå vid 3,8. Och det här är vattendelaren eller vägskälet på nedsidan, tror jag. För att om den nivån punkteras, då tror jag att säljtrycket ökar så pass så att priset tar sig ner hela vägen ner mot den här nivån vid 3,5. Och det stämmer ganska bra också om vi tittar på symmetrianalysen för den här nivån som vi har här. Men det är ju på samma sätt om priset faktiskt bryter ut upp över och håller sig kvar över den här nivån vid 4,2. Då har vi väldigt, väldigt goda förutsättningar för en uppgång på någonstans 400 punkter eller någonting. Alltså någonstans uppåt 4,6. Men det kommer inte, troligtvis inte i alla fall, att ske i ett svep. Utan vi kommer få rekyler och även utmanande rekyler på vägen upp dit då. Så det var då S&P 500. Och tar vi en titt på DAX, så har ju DAX varit den som har gått starkast under en tid. Det är också den som inte har hängt med riktigt upp i den här uppstudsen nu då. Och vi har haft flera stycken rätt så kraftfulla dagar. Men igår så fick vi en bullish separating line som tog sats från den här stigande nacklinjen som sammanfaller med 50 dagars glidande medelvärde. Så vi fick alltså ett icebreak av MA50 igår. Men fortfarande så ser vi ju då att Stochastic MACD är nedåtriktad, dock med en positiv volymbalans, även om den just nu utmanar 3-månaderssnittet då. Men trendfasindikatorn, ja, den noteras ju fortfarande i zonen och har gjort ganska länge. Som vi ser hos DAX, så har ju trendfasindikatorn påtalat för oss sedan mitten av november att de bästa strategierna i det här utseendet är att agera med positiva trendföljande strategier. Och det är det som fortfarande gäller, som vi ser här då. Som med det sagt, så tror jag att köparna kommer att suga upp säljtrycket innan den här nivån, den stigande stödlinjen eller golvet i den här stigande kanalen, kommer att punktera. Så tror jag att säljtrycket sugs upp innan det, och att det kommer leda och inleda nästa positiva ben uppåt. Och det är då dags. Och tittar vi på OMXS30, så ser vi att här har vi också kontraktioner som noteras innanför andra kontraktioner som noteras inför en ännu tajtare kontraktion här, som har utseendet av en som har utseendet av en vimpel. Men om den här vimpeln fortsätter, och vi ser, där har vi den här nivån som jag pratade om inledningsvis då, där vi ser nu att just idag nu då, om det fortsätter så här, så har vi en doji-liknande candle. Om rörelserna fortsätter de närmaste dagarna innanför den här vimpelns begränsningar, så kommer jag tolka det som en triangel. Tolkningen är snarlik en vimpel i sig då. Men jag tycker här, med det vi ser, så talar mer för att OMXS30 också då ska bryta ut uppåt. Vi har ju ett tufft motståndsområde här, och vägskälet för OMXS30 ligger ju runt, som jag sagt många gånger, 23.00. Och tittar vi då på vägskälet söderut, så är det 20.50. Och då ser vi att vi har 250 punkter här, vilket innebär att om 23.00 passeras utan att snabbt punkteras, så ställs siktet in upp mot 25.50. Och på samma sätt, om då den här nivån här punkteras, då har vi fått en dubbeltopp, eller egentligen en Adam och Eva. Och om den då punkteras, ja, då har vi 250 punkter ner, och då pratar vi 1800 ungefär. Och fram till dess så ska vi nu vara beredda på att det kan bli fortsatt lite skvalpigt slaget och så innan det, så att säga, tar fart åt endera hållet. Och i eftermiddag så kommer det ju då, som sagt, jobbsiffror, och de kan vara av stor betydelse, tror jag. Så det tycker jag ser superspännande ut med
indexen som jag tycker fortfarande ser ut som om de laddar upp för ett utbrott uppåt. Sen ska vi inte glömma att det finns mängder med varningssignaler. De som oroar mig mest, det är att volymbalansen, om vi tittar bland annat på OMXS30, så ser vi att volymbalansen inte stiger så som jag vill se den stiga upp mot motståndsnivåer. Det är en varningssignal tycker jag. Det tyder på att det inte är riktigt den här riskaptiten som man vill se hos placerarkollektivet då. En annan kanske egentligen ännu farligare, vad ska jag säga, varningssignal. Det är ju, om vi tittar på i USA, så är det ju inte mer än 3 sektorer som har stigit sedan årsskiftet. Och det är framförallt tech då som har, så att säga, lett till att indexet har stigit. Men det är ganska få aktier nu. Det är bara 43% när det gäller S&P 500 som noteras över 200 dagars glidande medelvärde, och det är strax under 50% när vi tittar på Stockholmsbörsen på OMXSPI då. Och det är ju alltid en varningssignal när få aktier bär uppgången. Tunn is, vi kommer allt längre ut på den tunna isen, så vi får hoppas att den, så att säga, tjocknar, att fler aktier tar fart uppåt om vi bryter upp över de här nivåerna, och att även småbolag och fler sektorer stiger, så att man ser att placerarkollektivet söker sig mer mot risk. Det var det. Sen ska vi då titta på den amerikanska 10-åringen bland annat. Och det gör vi här. Och den har ju då tagits upp över, som jag sagt tidigare, 200 dagars glidande medelvärde. Jag lämnade ju lite varningsflaggor för det här och tyckte att det var ett negativt utseende. Nu ser vi att det här gapet då som vi hade här borta, vi ser att det gapet här har, där fick vi en topp. Och nu har då 10-åringen kommit ner igen under 200 dagars glidande medelvärde, och det här tycker jag är väldigt, väldigt positivt. Så för varje stödnivå som nu punkteras så tolkar jag det som positiv, eller flera positiva pusselbitar. Den här gillar jag verkligen. Och om vi då går över till titta på valutorna, vi börjar med dollar 6, så har ju då, eller det är ju kronan som har tappat mot de flesta valutor då, men dollarn har också gått väldigt starkt som vi ser. Och nu de senaste dagarna så har vi fått en liten rekyl, och det blir ju intressant att se om det här mönstret kommer fortsätta, vilket jag också tror är positivt för börsen som helhet. Eurosek, också en liten rekyl som vi ser här, eller ett litet motstånd, en kontraktion på kort sikt. Och jag är fortfarande positiv till både euron och dollarn mot den svenska kronan. Det gäller även pundet som har stigit rejält mot den svenska kronan då. Ser inte direkt några tecken på att pundet har toppat mot den svenska kronan, i alla fall inte än så länge. Sen har vi då bitcoin, och här har vi haft en utdragen konsolidering nu under ganska lång tid. Lite svagt negativ underton till den här tycker jag då, om vi tittar på den här fallande motståndslinjen mot den här horisontella stödområdet som vi har här nere. Det är ju lite utseende av en negativ eller fallande triangel, vilket innebär att det är en viss överviktssannolikheten talar lite grann för att det ska ner ytterligare en bit här då innan det hittar fotfästet. Så jag är fortfarande positiv till bitcoin på kort, eller förlåt, på lång och medellång sikt, men på kort sikt så är jag då svagt negativ. Kopparpriset är jag neutral till. Det har ju varit ner och vänt för den där stödnivån som jag markerade för ett tag sedan, och ser nu ut att ha tagit i sikte på åtminstone 200 dagars glidande medelvärde. Men jag gillar också att det har brutit, eller gillar, men nu gillar en uppgång i koppar. Priset, så är det positivt för kopparpriset att det har brutit upp över den här fallande motståndslinjen och lämnat ett positivt ganska lågt kurs i MACD. Guldpriset har ju då regulerat ner lite grann och hittade stöd här nere vid 1930, och har tagits upp över den korta sentimentsnivån som EMA8 utgör, men noteras fortfarande under både 50 och 20 dagars glidande medelvärde. På kort sikt är jag neutral till svagt negativ, medan på lite längre sikt så är jag fortfarande positiv till guld. Och det gäller ungefär samma sak i silver, fast silver har kommit betydligt längre ner, kom ner till FIB 62 här nere. Den nivån höll och respekterades när vi
sett att priset har brutit upp över EMA8, men på kort och medellång sikt, eller framförallt på kort sikt, är jag svagt negativ. På medel och lång sikt så är jag positiv. Där har vi råoljepriset, ja. Och det är fortfarande negativt till. Även om vi ser att vi får lite uppstudsar så ser vi att driften är fortfarande neråt. Även om vi ser en viss respekt här nere vid den här nivån kring 72 dollar någonstans. Då. Där ser vi lite av respekt. Men än så länge så tycker jag att de tydliga topparna är lägre och lägre. Och det talar för att priset ska bryta ut söderut. Sen om det blir så, det är en helt annan sak. Lite positiv divergens har vi om vi tittar på MACD mot lågpunkterna i Brent. Men inte så pass så att jag tycker att det är läge att bara prata om en uppgång. Det var då råoljepriset och sen så ska vi titta på de här som jag tar fram och screenar fram. Och förra veckan så var det då SBB som jag pratade om att den hade väldigt hög volla. Och när och om vollan drar ihop så vi får positiva fortsättningsformationer eller positiva candlesticksformationer så brukar det vara ett bra läge för ett skifte, trendskifte eller i alla fall en tydlig vändning. Och när det har gått ner så blir det då för uppgång och det har gått upp blir det för nedgång. Men här ser vi att vollan har dragit ihop sig från en väldigt hög nivå. Men den här viktiga pusselbiten som jag alltid tjatar om, vi har inte haft en endast positiv fortsättningsformation. Inte en enda dag har stängt till den över tredjedelen över föregående dags högsta. Ja, den gjorde det visserligen, men det var mitt i den där gapet. Så det är bara till att vänta och se om man tror på den här aktien. Så är det bara att vänta och se att vi får en sån. Men den har alltså fallit. Och sen tittade jag också på Adlife och så att den hade en bra relativ styrka mot OMXS30. Och den har gått upp med 2,6% var det i morse när jag förberedde mig. Och lite till ser det ut att bli nu då, om det nu fortsätter. Och sen nästa aktie som jag tittade på då, och det är ju en medellångsiktig positiv signal att den är stark mot OMXS30. Och nästa är då Axfood. Och tittar på Axfood så hade den då fram till i morse fallit med 2,8% och det ligger väl på kvar ungefär på den nivån. Och där var det då väldigt många tekniska signaler som hade kommit på plats. Men än så länge så har vi då inte efter den körningen fått någon positiv candlesticksformation och det bör man vänta på. Och den fjärde och sista då, det var en hårt spänd gummisnodd som jag tittar på och det är ju RSI2 inställt på två perioder då som var väldigt, väldigt lågt i New Wave. Och den har stigit sen vi tittade på den då faktiskt ännu mer nu då, 8,4% sen i tisdags. Och de aktier som jag har fått fram idag då, det är när vi tittar på den första utav dem då, extremt hög volla, så är det då Embracer som kommer fram där då. Som vi ser har en bredd mellan Bollingerbanden på 131%. Och det man väntar på då, nu har vi redan fått, som vi ser, flera stycken positiva candlesticksformationer. Men man väntar ju på att den här ska ha dragit ihop sig och behöver rida av söderut. Men det är ju ett tekniskt ganska intressant utseende tycker jag med ett sånt här stort gap som vi har i Embracer. När man ser att priset kommer upp i det gapet och börjar stänga i den över tredjedelen som vi samtidigt då ser att vållan börjar dra ihop sig. Då är det, blir det här lite grann av en magnet som vill dra upp priset. Sen om det blir så i det här fallet, det vet vi naturligtvis aldrig. Det var då Embracer, hög volla och tecken på att eventuellt den börjar dra ihop sig då. Sen nästa aktie, det är Muntos och där är det då att det är hög relativ styrka mot, som vi ser tydligt på bara genom att titta i grafen. Men det är i alla fall hög relativ styrka mot OMXS30. Och även om aktien då är kortsiktigt överköpt så är det stora chanser, eller goda förutsättningar för att den kommer gå väldigt starkt det närmaste kvartalet. Men man kan vara beredd på en rekyl här såklart. Och sen har vi då en aktie som har lämnat idag väldigt, eller går var det egentligen, väldigt många positiva tekniska signaler. Och det är Dometic som har fallit ner till den här stigande stödlinjen. Och där nere hade vi en extremt hårt spänd gummisnodd och vi ser att den har tagit ut den här bekräftelsenivån igår då. Det är en positiv pusselbit. Och även på RSI-instället på fyra perioder så är med min
indikator som jag brukar använda just på peka ut divergenser och bekräftelsenivå, hade vi också en köpsignal igår. Och sen fick vi en turtles upp för uppgång, och det är också en väldigt bra signal som jag ser det. Det är en formpunktering av en stödnivå eller en candle eller en viktig nivå, och vi ser sen att priset då tar sig tillbaka upp över då den här nivån som man pratar om. Då har vi ett falskt utbrott neråt. Det är en bra köpsignal. Studs på en stödlinje, positiv outside day och ett icebreak av MA50. Får vi se om det är någon redan som sagt gått 1,4%. Och sen sist så är det då en hårt spänd gummisnodd. Och när man får det vid en stödnivå som här i Sobe, stödområde, och får vi då en positiv candlesticksformation, eftersom det är så vattenfallsliknande nedgång, så vill jag gärna se den här positiva candlen. Då är det goda förutsättningar för att aktien studsar upp från den här nivån då. Så var de fyra aktier som jag hade fått fram när jag körde min screening i morse då. Och sen har vi fått en hel del önskemål, och vi ska ta och titta på till att börja med Biko. Och som vi ser så har ju aktien då fallit ner under 200 dagars glidande medelvärde. Det som är viktigt här tycker jag, det är att det här gapstödet här nere, att det håller, och det sammanfaller ju. Det är ju ett stöd som vi ser här då. Det hållet ska det vara. Det är ju ett stöd. Och vi ser att det har testats av här under lång tid. Och än så länge så har det varje gång det har testats sugit upp säljtrycket. Men det innebär ju på samma sätt som jag pratade om, att man placerar stoppar när man blankar, så placeras kanske en hel del stoppar här en bit under. Och det i sin tur innebär ju att om priset drar ner under 51,70, så är det ganska stor risk för att priset behöver ner mot någon av de här stödnivåerna som vi ser här borta då, kring 37 och eller 30 kronor. Och det där var ännu lägre att peka på där då. Än så länge så ser jag inte några tydliga tecken på att köparna är på väg tillbaka. Och det är ganska platt när det gäller MACD. Jag tror det är risk för lite skvalpiga rörelser. Men börjar då volymbalansen tillta i samband med uppstudsarna mot motståndsnivåer, då ökar sannolikheten för att vi ser en botten, och då kan Biko bli en riktigt, riktigt intressant aktie. Men för tillfället när vi tittar på volymbalansen så kan vi konstatera att den är inte positiv på det viset som jag vill se just nu i alla fall. Sen har vi Ependion, och tittar vi på Ependion så kan vi konstatera att aktien har jobbat med att försöka bryta sig upp. Den har varit upp och etablerat en ny all time high nivå, men sen har det gått lite tungt. Men när vi då får hälsosamma rekyler, alltså med det menar jag att först och främst inte FIB 50 för den här senaste uppgången punkteras, och sen när trenden pågår så ska FIB 38 helst suga upp säljtrycket. Vi är inte ens under FIB 38 för den här uppstudsen då. Så det här negativa korset som vi ser i MACD, det ser jag bara som en, ska säga, pusselbit för att det här kan bli, eller någonting som talar för att det kan bli lite skvalpigt och slagigt ett tag innan aktien så att säga bygger upp momentum för att bryta upp över all time high nivån. Så jag är tydligt positiv till Ependion, men jag vill gärna se att en del av de spänningar som har skapats nu då, att de elimineras under kanske en konsolidering och eller rekyl. Jag är positiv till Ependion. Och sen har vi då Intellego Technologies, jag vet inte om det uttalas så. Och här har vi en rekyl efter en ganska kraftig uppgång. Än så länge så tolkar jag den här rekylen hälsosam. Risken finns dock om den här nivån punkteras att priset behöver ner och täppa till det här gapet som vi ser här borta då från den 28 april. Men än så länge så talar mer för att detta är en rekyl som kommer sugas upp innan den blir ohälsosam. Punkteras däremot det här gapet så är det stor risk för att priset behöver ner väldigt mycket djupare. Men det är inte mitt huvudspår som det ser ut just nu. Lumen Radio. Här har vi också haft en väldigt, väldigt kraftfull uppgång. All time high här uppe. Priset har rekylerat ner. Det här gapet ställer naturligtvis till det om priset kommer lite för långt ner då. Och just 100 kronors nivån bör ju då i så fall respekteras. Men jag är positiv även om jag vill se tecken på att den här rekylen är på väg att sugas upp av köparna. Och det ser jag inte riktigt ännu. Och sen har vi Promimic.
mina uttal. De har kanske en del övrigt att önska. Här kan vi konstatera att aktien vid den här toppen hade varit upp 260% sen februari, lågpunkten här då. Och det är klart att det blir stretchat och spänt när någonting har stigit så mycket. Det som är intressant eller viktigt då, det är ju att FIB 50%-nivån suger upp säljtrycket. Det är ju önskvärt i alla fall. Och om den inte gör det, då vill jag gärna se att FIB 62 håller. FIB 50 har vi här nere då vid 24 ungefär då. I den här motpolen sammanfaller med det dessutom. Men om 20 och 70, 20 och 75 punkteras, då är det väldigt, väldigt stor risk att priset behöver ner ganska avsevärt. Jag säger inte att det ska det, men man ska vara medveten om det. Vi har haft så här extremt långa svansar på ovansidan och eller paraboliska uppgångar. Jag är dock positiv till aktien, men som sagt, man bör vänta in en fortsättningsformation tycker jag innan man agerar. Och sen har vi Sandvik. Och Sandvik har ju då fallit tillbaka ner till, som vi ser, till primärtrenden. Och här ser vi lite tecken på respekt nu att priset faktiskt håller på att ta sig upp över det här gapet som vi fick häromdagen. Så får vi då dessutom ett positivt kors i MACD och det här inte omgående leder till nya lägre lägsta, så tycker jag att det ser ut som att Sandvik laddar upp för att inleda nästa positiva trendben. Det jag helst skulle vilja se nu när priset stiger, det är ju att det också åtföljs av en tydlig positiv volymbalans. Men det kanske kommer nu om priset drar vidare uppåt. Nästa aktie, det är Sinch, och den har ju fallit ner till ett intressant stödområde som vi har här nere då. Och än så länge så respekteras ju det här stödområdet, vilket är positivt. Men jag vill gärna se att priset inte punkterar den här nivån, gapet, och framförallt då 20 kronors nivån. För om det sker så tror jag det är stor chans för att priset kommer att dra ner mot den här lågpunkten. Annars tycker jag att Sinch ser jätteintressant ut att bevaka. Skulle vi se att volymbalansen påtagligt stiger mot motståndsnivåerna, den här toppen om priset drar upp hit och volymbalansen stiger tydligt, då kan detta vara ett kanonläge tror jag. Så håll koll på Sinch. Både om man sitter i den för att punktera den här nivån, och om man inte sitter i den när man ser tecken på att volymbalansen börjar stiga mot motstånden, då tror jag att den håller på att bygga upp momentum för en uppgång. Det var Sinch, och sen har vi då Transtema som har fallit ner under primärtrenden. Och här har vi också en väldigt intressant nivå, som viktig och intressant nivå som behöver hållas. Och det här nere då vid, vad kan det vara, 22,50 någonstans. Då får ni kolla nivån, eller jag kan lägga dit markören och kolla 20, ja någonstans där 22,50-23. Punkteras den nivån så är det väldigt, väldigt stor risk för att det här kan bli en nedgång som kan bli jobbig. Så den är superviktig att den faktiskt håller. Ett första positivt tecken är om vi ser att den här kortsiktiga nivån här uppe då vid 25, 24, 80, 25, att den tar sig ut och följs av en ny högre botten eller lägsta. Så länge vi inte ser det så är risken väldigt stor för att den faktiskt bryter ner under den nivån som jag nämnde då, och då kan det bli ett jobbigt säljtryck. Finska Valmet. Här har vi också, precis som Sandvik, så ser vi att vi får fått en studs på 200 dagars glidande medelvärde. Och det ser ut som att aktien håller på att bygga upp eller laddar upp för nästa positiva trendben. Jag är svagt positiv. Och då vill man ju se när den här motståndsnivån närmar sig att volymbalansen också stiger. Den stiger, men den kunde gärna stigit lite tydligare. Det har varit ännu bättre. Men jag är svagt positiv till Valmet som det ser ut här. Och sist har vi då Wallenstam som håller på att testa av den här nivån som vi ser här från oktober. Den här stödnivån. Än så länge så respekteras ju den stödnivån, vilket är positivt. Skulle den då däremot punkteras så är det stor risk för ett tilltagande säljtryck. Men idag så ser vi att vi har en ganska tydlig uppgångsdag på nästan 4%. Och punkteras den där nivån som vi ser här nere, den jag varnade för, så pratar vi om en, ja, det får vi flytta oss en bra bit tillbaks. Oj. Här, då pratar vi om de här nivåerna från 2018 någonstans här nere då, kanske ner mot 34, 35 kronor eller något åt det hållet.
Och sen om den punkteras så hittar vi stöd här nere vid 30-31 någonstans då. Men än så länge så håller ju den här nivån. Och det är ju naturligtvis en positiv pusselbit även om jag är negativ till aktien så som det ser ut just nu. Och med det så tackar jag för mig och den här veckan och skickar ljud och bild över till dig igen, Mikael. Vi har ju pratat med Louis Landeman om SBB, kreditanalytiker på Danske Bank. Och SBB hittar vi faktiskt idag bland de bolagen som rusar lite grann på börsen. Antagligen så är det att Bloomberg News kunde rapportera SBBs fastighetsportfölj har just nu väckt intresse hos investerare, bland annat Brookfield Asset Management. Analytiker tror inte att en fullständig försäljning om SBB är det som är aktuellt hos investerarna, utan handlar istället om fastighetsinnehaven. Även regeringen utvärderar faktiskt att köpa fastigheter av krisande fastighetsbolaget. Vi hörde också Louis Landeman prata lite grann om skuldtaket och vi ser fram emot mer nyheter från USA här i eftermiddag i formen av sysselsättningssiffror. Och vi ska reda ut lite grann vad som förväntar sig inför den här siffran då. Och till det har vi bjudit in Mikael Sandblad, makrochef här. Välkommen. Tackar. Så berätta. Vi får ju nya siffror här i eftermiddag. Vad är det som marknaden förväntar sig? Precis, det är jobbrapporten då som vanligt. Det är ju spännande inför nästa Fed-möte, framförallt där det står och väger lite grann senaste tiden om de ska höja igen eller inte. Liksom en sista 25-punkters höjning eventuellt. Då. Mm. Och just nu är väl ställt tipset att de inte kommer höja, göra en paus istället och invänta lite mer data. Det här blir väl liksom sista pusselbiten kanske nästan inför det mötet. Så att just ur den aspekten så är det extra spännande. Mm. Och ADP i några som har släppt några preliminära siffror vad jag förstår mig. Vad handlar det om? Precis, de gör ju en egen enkät, privat sysselsättning då, som de försöker lägga så nära den officiella jobbavorten som möjligt. Och så ska vara en indikator inför den och den var väl starkare än väntat och kom igår. Så det kan ju möjligtvis ge lite uppåtrisk till siffran i eftermiddag då. Men sen förväntningarna inför den här rapporten är väl att det ska ticka ner lite sysselsättningsökningen och arbetslösheten stiga en aning och lönerna kanske dämpas lite grann. Så att det ska bli en lite mjukare rapport som då skulle tala för en Fed-paus. Mm. Det finns ju andra indikatorer från arbetsmarknaden där varslen stiger till exempel och antalet nya lediga jobb sjunker lite grann, så det finns tecken på att det bromsar in lite mer på arbetsmarknaden. Generellt sett har ju arbetsmarknaden varit överraskande stark under en lång tid. Så att Fed vill nog se att det blir lite mjukare, men lite lagom mjukt kanske. Precis, Challenger menade ju att bortsett från pandemin så har ju maj månad varit en månad med den starkaste varselvågen ända sedan 2009. Precis, man får gå tillbaka till finanskrisen för att hitta det här antalet då. Och det är ganska kraftiga ökningstal från förra året, så att uppenbarligen händer det någonting. De säger också själva att det är en ganska bred uppgång. Det är inte bara då vissa tech eller vad det kan vara sektorer som har haft problem ett tag, utan det är brett, handeln mycket också. Mm. Så att det syns nog där nu att företagen som har avvaktat och varslar, de vill hålla kvar arbetskraften, hoppas att det ska komma upp. Nu börjar faktiskt dra slutsatsen att nej, det kanske inte gör det i höst, utan då måste vi agera och då ser vi det i statistiken som drar iväg. Då. Mm. Hur ser personer på beskedet från Challenger angående varslen? Vilka reaktioner är det? Man noterade väl framförallt också att de såg att lönerna sjunker lite grann där. Det stiger fortfarande, men ökningstakten avtar i den statistiken. Så det är väl också en indikation inför eftermiddagens rapport kanske att lönetrycket avtar. Och det är viktigt för inflationen då, så att det tar väl också för en mjukare rapport. Amerikanska politiker kunde ju pussa ut lite grann i natt efter att representanthuset röstat igenom en höjning om det här skuldtaket. Precis. Hur länge räcker den här höjningen? Ja, när man bestämt till 1 januari 2025 då, så det är ju ett och ett halvt år ungefär och det är över valet framförallt nästa år då, så att då kan man lägga den här frågan åt sidan då i amerikansk politik, och det var ganska brett både i representanthuset och i senaten stöd för det här paketet då. Så det visar väl också kanske lite grann att
Det har ju pratats mycket om amerikansk politik, att det är så delat och svårt att samarbeta, men det här visar ändå att de kan göra det när det är en sån här viktig fråga. Så det kanske kan minska oron lite för andra typer av koalitioner då i kongressen framöver. Mm. Men det här taket gäller ju då ett bra tag, så att just den här frågan då för marknaden kan man lägga åt sidan och fokusera på andra saker. Precis, Louis var inne på det här lite grann i vår första intervju, att det är just det politiska landskapet i USA som benämns lite av risken när det kommer till skuldtaket. Ja. Men om vi jämför skuldtaksdiskussionerna och förhandlingarna den här gången och jämför det med tidigare, har det varit mer oroligt? Lite har väl det om man jämför med, man får gå tillbaka då till den här som man pratade ofta om 2011 då, när det var riktigt nära en betalningsinställelse, och det tonläget och opersonligheten har väl varit kraftfull den här gången uppenbarligen, men jag tycker ändå att om man ser på resultatet, det är en sorts kompromiss från båda håll som ändå landar någonstans i mitten, så att jag vet inte riktigt om den oron kanske var lite överdriven inför också, att många talar om det, men det landar inte riktigt i den typen av koalition som det kunde ha gjort. Hur nära var vi 2011? Hur nära var vi nu? Ja, det är väl svårt att säga. Det är liksom rent datummässigt så är det väl så. Sen är det väl, många vill väl också hålla trycket uppe och kanske, jag vet inte, mörka lite hur nära det egentligen är, så att säga. Det finns väl en skäl i att också hålla liksom varningsflaggan uppe då, så att det är svårt att säga. Men det är ungefär tidsmässigt så är det väl ungefär likartat nu som då. Mm. Men nu när representanthuset har röstat igenom höjningen, är det klart nu eller är det någonting? Ja, senaten antog det också i natt då, så båda kamrarna är klara. Nu är Biden ska signera och det är väl mer en formsak, så det borde vara klart idag förmodligen, och sen så är det liksom lag, så att det där är helt och hållet lagt åt sidan nu. Men då talar om Biden och presidentplatsen då i USA. Jag tänker kring du sa att skuldtaket räcker till 1 januari 2025 och vi har ju val 2024. Precis. Vad är det senaste om valet? Ja, det är väl Mike Pence som ger sig in i kampen också på republikanska sidan då. Det börjar bli fler och fler kandidater. Ron DeSantis var ju nyligen då som sa att han formellt även då ska ställa upp, och Trump har ju gjort det sedan tidigare. Trump leder ju fortfarande klart i interna opinionsmätningar på republikanska sidan, så att säga, och Biden brukar ju inte utmanas när man sitter som president. Så just nu så pekar jag väl opinionsmätningen i alla fall på då att det skulle bli Trump mot Biden igen då. Så, men det där börjar ju någon gång i början på nästa år, primärvalen då, så att vi får säkert skäl till att återkomma i den frågan då. Men fler och fler kandidater dyker i alla fall upp på republikanska sidan, så det är lite mer spännande läge inför det valet. Märkligen, och vi kanske får se en rematch så att säga. Mycket, mycket möjligt. Micke Sandblad, makrochef, tusen tack för att du kom hit och klargjorde lite makrohändelser. Och det var allting som vi hade på att bjuda här i Trading Direkt. Vi har lyssnat till Louis Landeman om SBB och kreditanalys överlag. Vi har haft teknisk analys med Tobbe Rosén och vi avslutade här med sysselsättningssiffran och skuldtaket. Vi är tillbaka på tisdag. Trevlig helg tills dess.